Gitarrbyggaren i fråga, hur produktiv var han? Alltså han hade en liten butik i Marie. Ja. Och alltså, jag har faktiskt ingen uppfattning riktigt om hur mycket instrument han bygger, men han var ju liksom själv. Ja. Det är ju verkligen, alltså, ni vet väl ungefär själva hur mycket instrument man orkar mäkta med och göra. Jag pratade med Rasmussen igår, han gör väl 12 gitarrer om året tror jag. Han är väl en av de mest. Jag tror att Sundberg gör några fler. Mm. Men ja, det är ju för sig stålsträngat. Nu vet jag, det är ju lite andra tillvägagångssätt när det gäller de här gitarrerna, såklart. Mm. Men jättefin. Men jag tänker mig, de här gitarrerna, jag pratade ju bara med Jonas. Han hade också köpt en gitarr av Möller. Och jag, det verkar ju inte vara några liksom billiga gitarrer. Om man ska titta efter en ny sån här liknande gitarr idag och av någon bättre byggare, vad får man liksom räkna att det kan landa på? Alltså det är ju någon slags trappsteg som jag brukar försöka förklara. Att man köper en gitarr för ett par tusen, så då är det inte så jättestor chans. Alhambra och sådär. Ja, men så kanske det inte låter jättebra. Men då liksom kan du sträcka det upp till 5 000, då börjar det liksom bli mer så att det är något som inte någon proffsnivå för 5 öre, men det är i alla fall en gitarr om man tänker sig att man är liksom hobbygitarrist eller där som man vill ha. Nästa steg, det kanske att man är tvungen att lägga på så att man landar på 10-15 tusen innan det blir någon större skillnad liksom. För 5 och 10 liksom inte någon, det tycker jag inte att det behöver vara någon större skillnad egentligen. Nej. Och så sen nästa steg, då är man uppe i 25 kanske. Mm. För då är liksom däremellan är det inte heller så stor skillnad liksom, om det är 15 eller 18 eller liksom så där, det är, jag vet inte. Mm. Och sen blir glappet blir nästan större och större för varje steg du gör, så liksom från 25 då blir det nästan 50 000 nästa steg för liksom, för att du ska märka någon större skillnad. Just det. Och så. Men jag skulle säga om du kan tänka dig och lägga ut den kanske något att man är 20-30, då får du nog en riktigt bra gitarr. Då kan du få en riktigt bra gitarr. Den här, jag har väl ingen vettigt värde på den riktigt så där, så jag vet precis vad den är värd. Men om man söker på såna här gitarrer, så då kan de kosta liksom... Jag vet att Mattias Torell nu var lite på turné någon gång, så satt han och googlade på såna här gitarrer. För du, vad är det för gitarrer? Ja, men den där kanske. Så satt han och tittade, så plötsligt sa du, kolla här. Då sålde de en nästan likadan, fast en annan årsmodell. I USA, då kostar den typ 17 eller 18 000 dollar. Det är helt galet. Det är ett skräckslag. Och det var någon annan som hade sett någon nu alldeles nyligen. Då gick den på 100... Om det var 14 000 euro eller 15 000 euro. Mm. Men det var någon 60-talare. Men ja, det dyker inte upp så många sådana här. Men så man förstår ju att de är liksom... Ja, det är klart. Jag betalar ju inte alls så mycket då nu. Men det var de ju inte värda på samma sätt. Nej. Men jag tänker också, om du har flera gitarrer, då har du säkert några spare och sådär. Känner du att du liksom måste hålla igång dem för att de också ska låta bra innan de liksom vaknar? Eller? Jo, lite grann tycker jag nog att det är så. Men det blir ju som att jag spelar mest på den här i alla fall. Så att det är lite svårt att säga. För de andra dör, de kvävs långsamt. Nej, säg inte så. Det är ledsen. Nej, du spelar ännu mer. Ja, precis. Ja. Och just i en sån här gitarr, vad är det man liksom vad är det den här kännetecknar jämfört med en liksom en snäppet mindre fin, är det liksom ljudstyrka eller är det liksom öppenhet eller vad just är det man här, letar efter? Den här, så tycker jag att den har så mycket olika grejer som är väldigt trevligt. Den är både väldigt lättspelad, vilket ju är, det är ju trevligt för alla instrument, men ofta så brukar det vara förknippat med att då blir de kanske att det är låg stränghöjd, så att det är lättspelat på grund av det. Men att det också gör att det smäller väldigt mycket, men den här har liksom en väldigt ganska lång och trevlig klang. Nu, jag erkänner att de här strängarna, de är they are ancient, liksom före egyptiernas tid. Ja, man ser i vissa ljus, så ser man ju på framförallt de lindade strängarna att det blir så här märken efter bandstavarna. Ja. Så att de hade fått lite så, men de verkar ju låta, du verkar ju inte ha någon förrädisk handsätt som dödar strängarna. Ja, det, så fort jag sätter igång och spelar mycket så nog blir det väl det. Men om man tänker så här, om man jämför med en klassisk gitarr rent konstruktionsmässigt, mensur och bredd på hals
och greppbräda. Är det någon skillnad? Eller? Alltså, jag tror inte att det är jättestor skillnad. Det är väl ungefär på samma sätt som det är skillnad mellan olika klassiska gitarrer också. Ja, just det. Ja, jag fattar. Alla är inte exakt likadana. Nej. Så att de är nog byggda lite grann efter samma liksom, förutsättning på det viset. Men det som, om man ska liksom generalisera vad en flamenco-gitarr och en klassisk gitarr har, vad det är för skillnad eller vad jag ska säga. Ja. Så är det att en flamenco-gitarr, den vill ha ett väldigt direkt sound. Ja. Det är liksom snabb. Att liksom ljudet kommer direkt. Mm. Mm. Och inte som en klassisk gitarr så upplever det nästan som att det man liksom attackar det. Och så kommer ljudet liksom stum, men då klingar lite det lite längre kanske istället. Liksom. Mm. Det är lite kompressor på det. Ja, precis. Ja. Men den här har ganska mycket liksom efterklang. Eller... Alltså den klingar ganska mycket ändå. Ja. Och nu, trots att det, vi är ett dämpat rum och att strängarna är liksom, som sagt, de är praktiskt taget döda. Mm. Ja. Basarna är liksom helt bortom räddning. När det gäller strängar då, är det någon skillnad där mellan klassisk och flamenco-gitarr eller kör? Jag kör på Savarez Allianz strängar. Mm. Ah. Medium tension, förut körde jag alltid på hard. Okej, är det någon skillnad i ljud mellan medium och hard? Framförallt så är det att de är liksom lite hårdare att spela på, så det känner jag någonstans att nu spelar jag inte riktigt lika mycket till dans. Nej. Så du tyckte att men du behöver inte ha så jävla hårda strängar för att liksom matcha när jag gör de här... De där grejerna, det är liksom, det blir så mycket attack på dem, så då är det bra att ha något som tar emot. Mm. Men nu gör jag inte det riktigt i samma utsträckning, så tyckte jag det var skönt att byta ner. Så jag börjar bli så gammal som själv. Det låter som är lite bekvämare. Skulle du kunna ge, det här blir ju verkligen så här super crash course, men skulle du kunna ge några exempel på lite olika stilar och som du pratade om ja, det kan jag. Förut, för att både jag och Danne, som du har förstått, är ju helt novis på det här liksom. Jag kan egentligen allt, men jag låter det är bara för att kolla att det stämmer, alltså. Ja, exakt. Om jag säger rätt. Än så länge har du faktiskt skött det bra, tycker jag. So far so good. So far so good. Man kan ju börja med att bara visa att vi har pratat om skillnaden i teknik så där, mellan klassiskt och flamenco-gitarrspel. Så det som på något vis definierar vad det är man gör på en flamenco-gitarr, det är ju högerhanden. Vänsterhanden, den gör ju liksom relativt vanligt det mesta. Det är ju inte något konstigt. Mm. Men annars så är det liksom högerhanden som på något vis gör det som blir flamenco. Och då använder man så flera grejer som är egentligen samma som i klassiskt gitarrspel. Man spelar... arpeggio. Den går ju att göra på tusen olika sätt, men liksom arpeggio. Och så spelar man... använder tumme väldigt mycket. Det gör man ju då på ett sätt som man kanske inte gör när man spelar klassisk gitarr, för då använder man kanske tumme mer för att spela liksom baslinjer. Ja, just det. Men att... man spelar melodi, alltså man använder den verkligen som att spela vad som helst med. Lite fetare ton på något sätt också. Precis, det är liksom mer... Och så finns det lite grejer man kan göra, att man spelar fram och tillbaka, så man använder den som en plektrum. Egentligen så heter det bara pulgär, men det är ju liksom lite olika. Det finns en annan grej som man gör med tummen som heter altapoa, som betyder ungefär som plektrum. Okej. Okay. Och då gör man en blandning av akkord och meloditoner, en lite bizarr blandning som kan låta... Ett dur-ackord, det hör man tydligare.
man är på nu säger att dominant ackord så ska vi landa på A här. Ja. Men det här så kan man göra till exempel vad man gör. Bara den lilla melodin, men då gör man fort så låter det. Även där tycker jag att du sköter det bra. Väldigt perkussivt och ja, fantastiskt. Det är just därför så är det så väldigt precis. Så man, ja. Det är ju ingenting som du kan liksom slarva med, för att då kommer det att låta crap, ja. Som vi säger på svenska. Ja, det men, låter som en sån trumpuk. Om man liksom gör såna här man tänker bara som en snabb skala upp och ner, hur, liksom vilken teknik använder man sig av? Nu vet jag att det här är väldigt tidigt på dagen och kanske inte rätt tid att spela snabba skalor, men om man liksom vanlig bollskala, kör man fingrarna? Kör man med fingrarna, så då använder man det som kallas för picado, så då gör man det bara pek och lång finger. Okay. En del använder tre fingrar, men jag har aldrig hört någon som gör något vidare snyggt, så det har jag aldrig förstått riktigt poängen med. Och det är inte som en, det är inte som en att man gör liksom som en vad ska man säga, som ja precis, att man liksom gör en alternerad tum pekfingerrörelse eller något. Nej, jag tror att det finns en del klassiska gitarrister som gör det. Han kommer från luta, va, tror jag. Okay. Att man att en del gör såna saker, men det kanske blir för olika inte. Sound på de två spelsätten. Ja, det skulle för all del, jag skulle säga att det skulle säkert funka alldeles utmärkt. Det är väl bara att någon ska idas liksom sätta sig ner och tillägna sig det så pass bra så att det blir så där. Andreas, du kan bli först i världen nu. Så om jag inte spelar Moby-instrument. Det finns alltid rum att köpa till. Ja, exakt. Om man tittar så här lite ytterligheter när det gäller olika flamenco-stilar, så förstår jag också att det kan vara väldigt så här eldiga, snabba och explosiva, och det kan vara väldigt så här romantiska och lugna och sånt. Precis. Där också. Och det är ju något som jag fascinerades av redan från början när jag började med flamenco, att jag tyckte det var så kul, för det är ganska komplett som musikform, att man kan liksom, det är inte som att man behöver lära sig en annan musikstil för att få utlopp för någon speciell typ av musikaliska idéer som man har, utan det finns utrymme för det allra mesta inom flamenco. Mm. Och så. Det finns verkligen utrymme för allting. En annan grej med flamenco, det är ju de här rytmiska grejerna som jag pratade om förut. Att man spelar över olika ackord liksom, och som är olika typer av komp brukar jag kalla det för. Men det är lite, det låter ju som att man gör liksom så, men det är ju inte komp på det sättet, utan man har ju ganska mycket utrymme för liksom att hitta på egna grejer. Så till exempel en grej som jag håller på att använda som övningsmodell väldigt mycket när jag inte har vetat vad jag ska göra för något. Så då har jag spelat in, jag har en långsam solearrytm som är då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det här är liksom 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det är liksom en jättevanlig flamenco-stil. Och om man gör den som man ibland gör med, när man jobbar med dansare, och det gör mycket fötter över det där, och då tar man ner tempot ytterligare, men så lägger man på liksom ett, så att man gör
kan liksom använda sig av. Det är helt otroligt bra. Ja, fantastiskt bra. Ja. Men man har de ackorden, det är ju en jätteenkel ackordvandring. Det är bara F, maj, C, F, maj, E. Ja. Det är ju det enda. Ja. Men sen kan man ju liksom flumma runt det där. Jag brukar då spela in när du själv gör. Fyra, fem minuter. Och sen så sitter jag och spelar liksom. Ja, men jag tänker så här, för att bara titta på din högerhand så måste man ju låta naglarna växa så här för att få rätt klang, ja, tänka så här. Men är det, jag tänker också till skillnad från dig Andreas som kör mycket naglar också men nästan måste ha lösnaglar, är det att nylonsträngarna sliter så att du inte behöver liksom jag har ju, jag vet inte om det syns men ser att det blänker lite grann ytterst på naglarna. Ja, precis. Ja, just det. Det är för att jag har på lite sån här, vad heter det, nagellim. Aha, okay. Som jag har som ett skyddande lag, ungefär som en nagellack fast limmet är ju hårdare. Ja, just det. Som är liksom det yttersta. Så att när jag gör de här så nöter det på limmet först innan du börjar nöta på nageln. För att skulle jag vara utan det där så du skulle, det blir ju nästan som att spela på sandpapper även om det liksom tar lång tid. Ja. Men gör jag det där länge, när man spelar till dans då kan det ju vara att man sitter och gör sånt här i timmar. Yeah. Vad heter den där tekniken då? Det där kallas för rasqueado eller rascheo. Och det finns olika sätt att göra det på. Det enklaste det är egentligen bara den här. Det är typ ringarackan. Ja, just det. Liksom ett finger. Sen brukar jag göra har liksom två varianter kan man väl säga. Nej, det är ju fler ändå. Men en som jag gör med de här tre, fast jag gör fyra slag så blir en, två, tre. Fyra som man ju kan göra i vilka liksom rytmiska varianter som helst. Sen har jag en annan där man tar bort den där fast jag fortsätter med de där två. Då blir det tre slag istället. Så det blir... Alltså tre olika eller sex stol liksom. Precis. Ja, just det. Och sen då den där sista som du, då använder man helt andra fingrar. Då använder man tumme upp, långfinger ner och tumme ner. Okej. Okay. På ett fullständigt obegripligt sätt. Säg det där igen. Ja, tumme upp, långfinger ner och tumme ner. Så det är en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre. Och med betoning på upp. Förstummad, va? Ja, det är otroligt häftiga rytmer. Ja, jo, men det är, alltså, när man har alla de här, man har lärt sig alla de här parametrarna så kan man liksom blanda de här rytmerna så att det, eller blanda, ja, vad man nu, ja. Så gör man sina egna skapelser kring det. Och det är häftigt. Du pratade förut om mer såna här harmoniska världar eller stilar, eller kan du ge något konkret exempel på? Ja, alltså flamencon i stort så är ju den liksom oftast byggd kring de här frygiska grejerna. Så jag brukar säga det här porompompom, om ni kommer ihåg det här. Porompom.
gammal rumba hit. Jag tror till och med Cornelis sjöng den så på 60-talet. Den ja. Det är en så här typisk flamenco, just den där nedgången. Ja, men precis. G, F, E. Och den finns ju i väldigt många tonarter. Alltså den används i flamenco hela tiden. Ja. Även om man inte gör kanske exakt just de där, den ackordvändan i just den där melodin. Men ackorden, det är ju de kring de ackorden man jobbar. Och då finns det olika stilar. Det här är då det som jag har spelat nu alldeles nyss. Det är det som kallas för solea. Yeah. Som är en tolva, som jag räknade förut. Sen finns det en annan som heter Tarantos eller Tarantas, det beror på om det är fyrtakt eller om det är en fri rytm. Så har man, om jag då släpper upp det och gör lite lösa strängar, så låter det så här. Oh. Ni hör, det, då blir det plötsligt liksom, klangerna blir ju helt annorlunda. Ja. Så om jag skulle vilja köra solea, som jag gjorde alldeles nyss, fast göra det i den här klangen, så skulle ju den sångaren som vill höra det vanliga solea soundet skulle säga, nej, vänta nu, det där blir jag orolig av liksom. Mm. För att då låter det något helt annat. Ja. Ja. Sen om man går vidare så har vi, vad blir det här nästa? Jo, just det, då har vi bara här. Då har vi, vad blir det, sist. Moll, B, och så slutar vi på giss. Giss blir det då. Så då har vi, ja. Jättehemligt. Ja. Och den här också. Ett favoritakord. Mycket bra. Väldigt glad. Men jag ser det där leendet på dig också, Andreas, ja. När du kommer när du kommer liksom köra den här videon i ultrapid och hemma och spela något. Yeah. Så då, det är ju liksom samma, fast alla de där tre, de låter ju liksom helt olika. Ja. Så att de bygger på precis samma sak. Precis. Sen är vi på nästa, då blir det, då är man liksom i A. A för engelska, eller demo. Ja, just det. Och då har man, tangos heter det där. Okej. Ja, ska vi se. Sen har vi, jag går liksom bara steg upp hela tiden. Ja. Så då blir nästa, det blir så här. Det är liksom B-flyget, ska det ha. Och då har vi då, sen kommer vi till, det är också flummigt, det är som A-dur eller fismål. Ja, ja. Om man bara tar rena kort, ja. Så blir det. Ja, det är fina kan ju. Spela det här kort igen. Det är många nya kvar här. Ja, men då
alla de där liksom är ju på något vis, för oss som spelar flamenco är de ganska, det är ju liksom basic akkorden. Men de är otroligt rika. Alltså de är ju, innehåller ju så mycket krydda så att det är liksom... kan man lugnt säga. Är det någon form av så här flamenco som hur ska man inte säga, som liksom har kommit senare till, som är ändå så här, du har, arbetar ny mark, eller om man säger, som är liksom det där, ja, som alltså du kollar det... in mer, förstår du? Som jag kollar in mer, eller? Eller är du 100% fulla, som vissa människor har sagt till dig? Ja, exakt. Jag känner mig aldrig speciellt fullärd. Nej. Och det är inte bara för att jag försöker låta ödmjuk. Utan det var en gammal rolig sägning. Det var en artist som sa det till mig en gång. Ja. Jag satt och bytte strängar i en loge. Och jag har fått gig med en massa artister. Och så hade jag sagt, ja, alltså, på gitarr så är jag ju 100% fullärd, men... Var det inte på akustisk gitarr? Ja, på akustisk gitarr. Men han vill ha elgitarrlektioner. Ja, men du kanske kan lära mig någonting på elgitarr. Ja, du kanske kan. Ja, men det är Edmund. Ja, nej, men jag känner väl att jag har någon slags inre driv att göra ny musik. Det är väl det, tror jag, som är... mitt fokus mer än någonting annat, att jag kanske, det är det som styr snarare än att jag sitter och liksom tänker vad jag ska utveckla på gitarren så där, utan det är bara att jag hittar på nya grejer och då leder de mig vidare till något nytt hela tiden och så att det, du kanske hör saker som melodierna som styr, för jag ofta så börjar i någon ände och så hör jag liksom, men vänta nu, det här är ju, vad fan är det här, och så börjar jag göra något nytt. Och det kommer ju liksom från någon blandning av alla musikaliska referenser som jag har i mitt huvud på något vis. Och det där utvecklas ju långsamt framåt på något sätt. Så jag hoppas ju att jag gör, och jag tror att jag gör det också, att jag gör ny musik. Mm. Så att man inte som en del gitarrister som liksom återuppfinner sig själv hela tiden. Ja, man liksom på något vis bara stuvar om det man redan har. Mm. Utan att man liksom tänker att det är något, man gör nya grejer. Det kan jag känna också, om man kanske hör saker som man vill göra, så inser man att men det här kan jag faktiskt inte spela. Nej. Men jag vill att det ska låta så här, och då blir det liksom ett sätt att utvecklas. Blir det exakt, för att många gånger gör jag låtar som jag överhuvudtaget inte fixar att spela. Och det gör ju, då är jag liksom tvungen att försöka, men vad fan. Och så sätter jag mig över tills jag liksom vet hur jag ska få ihop det. Så att, och det styr ju mycket av hur jag spelar. Eller vad det är jag gör liksom. Men sen har jag märkt också nu, jag håller faktiskt på med en massa inspelningar nu sen ett tag tillbaka. Jag håller på att samla ihop lite grejer. Sen, det var ju länge sedan jag släppte något eget. Min liksom soloskiva, som jag, enda soloskiva som jag har gjort med bara gitarr, den släppte jag 2010, så det är ju ganska många år sedan. Och så här om för ett år sedan ungefär, så började jag liksom kolla igenom, men vänta, vad jag kanske borde göra något nytt här nu, eller borde liksom släppa något snart. Och då började jag bara kolla liksom alla mina anteckningar som jag gör i Logic. Så visade det sig att jag hade ju massor med material som jag liksom inte riktigt har tänkt på. Att jag bara spelade in en massa idéer och tänkte att det är bra att jag spelar in och så inte glömmer bort. Och då tror jag att jag helt enkelt håller på att både utveckla så att jag gör liksom krångligare grejer rent kanske tekniskt i någon mån. Men ibland så gör jag mycket mindre krångligt, så att det gör jag liksom tvärtom. Då är det liksom mycket mer så här melodibaserat. Så att den skivan, eller det kanske rent har blivit två skivor, jag har inte riktigt bestämt mig. För det är för mycket låtar, så det måste kanske bli två stycken album. Har jag tänkt att jag skiter i om det går att liksom spela live eller inte. Ja. Jag bara låter låtarna bli liksom, gör de idéerna så rättvisa som möjligt. Och behövs det 25 gitarrer, då ska det fan vara 25 gitarrer på mig. För som jag är både producent och skivbolagsdirektör, precis, så bestämmer jag det själv. Exakt. Hur spelar du in det, om du spelar in, har du någon setup hemma då? Eller ja, jag kör ju med Logic, och så har jag ett enkelt Presonus ljudkort, verkligen helt omärkvärdigt. Och sen så har jag en Tureson mikrofon. Just det. Och den är ju jättebra, så den har jag använt till allting. Så den, eller jag har ett par till, om jag ska ha två stycken. Hur brukar du sätta upp mickarna för att det ska bli... Här, så.
Ja. Enkelt. Använder du en tur som mickar du stereo? Alltså, eller? När jag gjorde soloskivan så satte jag upp det i stereo. Ja. Så då hade jag dem. Jag kommer knappt ihåg. Men någon typ av stereo. Ja, men panorerar de fullt ifrån varandra? Eller? Eller var det med att du bara blandade dem som en slags parallell mono? Att, de liksom, att du försökte mixa dem? Jag kommer faktiskt inte ihåg hur vi gjorde det. Eftersom det är ju nästan 10 år sedan vi gjorde i alla fall. Men så det är de grejerna jag har helt enkelt. Och de där Turesson-mickarna har jag använt till allt möjligt annat också. Jag har använt till sång och slagverk och kör och you name it på de skivorna jag har gjort här. Så de funkar ju hur bra som helst. Så det är väldigt, väldigt enkelt. Jag bara riggar upp det och så är det klart. Liksom. Ja. Och det där har jag med mig överallt. Så jag spelar in. Studion is wherever I lay my hat. Ja, men det är perfekt. Så det är jätteskönt. Ja. Om jag skulle vilja ha en studio sådär, bara för att liksom kunna låta allting vara i lugn och ro sådär. Mm. Det har jag inte riktigt just nu, men det kanske blir längre fram. Mm. Ja, men så det är så jag har skapat musiken. Så framöver så kommer det ny soloplatta eller två då? Ja, jag tror typ framåt vintern, för att nu eftersom det är 30-årsjubileum för Flamenco Fusion, så kommer väl att bli, det måste få prioritet först, så det blir väl då till hösten skulle jag säga. För där har vi liksom jag tror nästan ett 10-tal låtar som nästan är färdiginspelade också, så kul. Så vi ska bli bara slutföra. Men sen blir nästa steg det blir en solgrej. Mm. Vad händer annars framöver då? Ja, annars så håller jag på vid sidan av att jag håller på frilansar och håller på som vanligt så håller jag på med jättemycket med undervisning. Så det är ju liksom det som jag håller på för att liksom, man ska tala klarspråk så är det för att klara livhanken. Ja, men visst. Så att jag har hållit på och undervisat och då var det väldigt mycket jobba på gymnasium med så här popensemble och sådana grejer. Så håller jag på och fuskar på elbas och elgitarr och trummor och keyboard och allt möjligt och hjälper till liksom. Mm. Och sådär. Men då har ju det visat sig att då måste man ju nu för tiden ha lärarlägg för att undervisa inom skolbranschen. Så att då visade sig att jag var tvungen att fixa det på något sätt. Så nu går jag faktiskt heltid, går jag en musikutbildning också, samtidigt som jag gör allt annat. Mm. På något som heter SMI, som är Stockholms musikpedagogiska institut. Väldigt bra ställe. Mm. Kan det har jag också rekommendera. Gått. Ja, du ska. Mm. Riktiga människor som går på riktiga skolor. Ja, tack. Ja, nej, men så där går jag nu då. Så avslutar första året nu till våren här. Och så ska jag gå 1 år till det. Sen ska jag bara gå någon liten grunka till för att få själva lärarläget. Men sen kan jag liksom bara fortsätta och jobba. Mm. För det har liksom varit skönt hela tiden. På samma sätt som när jag jobbade på danshögskolan som musiker till dansundervisning. Så innebar ju det någon slags stabilitet i ekonomi. Mm. I inflöde. Ja, men visst. Och det behöver man ju hela tiden. Och så. Så att det är väl det som är tanken att jag ska liksom bli klar med det. Så det är det. Annars så gör jag också att jag håller på att producera lite grann åt andra människor med mitt Logic-inspelande och så. Ja. Så jag har gjort bland annat den här skivan med Ellen Pontarra som jag pratade om tidigare. Som kan kolla in på Spotify till exempel. Ja. Men sen har jag gjort några grejer också åt lite andra människor. Singer-songwriter-artade lite. Mm. Jag vet inte vad man ska kalla det för. Inte liksom någon sån här EDM-musik. Ja, kul. Nej, men precis, raka motsatsen kan man väl säga. Ja. Med mycket akustiska grejer. Då spelar jag i stort sett alla instrument själv. Gitarr, bas och trummor. Lite så. Så det gör jag mycket. Och det trivs jag jättebra med. Det visar sig vara ännu roligare än vad jag trodde att det skulle vara. Ja, men det är kul att vara kreativ. Ja, men exakt. Ja. Och det är väl där någonstans som jag känner mig som mest hemma på något sätt. Ja. Egentligen. Att liksom vara kreativ. Och då gäller det inte bara att vara kreativ kring mina egna grejer, utan det kan ju vara då att det är någon annans material. Någon kommer med liksom en liten bara en melodi och några ackord och säger att jag vill spela in det här. Men okej, då gör vi en låt av det och då sätter jag ihop det på något sätt. Och det visar sig att det är något som jag både gillar och trivs med. Ja, det är sånt är jättekul verkligen. Mm. Har du gjort, liksom jag tänker så här lagt flamenco-gitarr på rena så här pop-grejer också? Har det hänt? Jo, det har jag absolut gjort. Och det har ju blivit ett antal grejer under åren så, där, så att jag har ju spelat med alla möjliga olika typer. Så där. Även om det inte är liksom
en gång i månaden eller varje år, men eftersom jag håller på så jävla länge så har det ju blivit lite annat, ett och annat. Så det har ju varit allt ifrån Plura soloalbum och gjort grejer på och fan vad det är, Christer Sandelin och men massa olika verkligen. Ett dansband, det har liksom varit verkligen allting, och jag försöker ju verkligen hoppa på allt så där, för att jag tycker att det är ju jättespännande och roligt, förutom att det är naturligtvis är bra att man kan tjäna pengar på spela, men liksom jag tycker det är otroligt lärorikt allt sånt liksom, att kastas in i något sammanhang som man känner att man inte riktigt vet om man hör hemma där, men försöka göra något vettigt av det. Ja, men kan det bli roliga kombinationer av precis. Jag tänker så här, om du reser, törs du ta med dig den där gitarren? Eller har nu börjar det faktiskt bli mer och mer skräckslagen situation. Så att nu när jag var i Helsingfors och lirade bara för några veckor sedan, och då tog jag faktiskt båten fram och tillbaka bara för att undvika att det skulle bli någon krångel. Ja. Jag var i tillsammans med Jonas Knut som sagt, så gjorde vi någon grej. Han brukar jobba med en blåsorkester, lustigt nog, i Nordnorge, i Brønnøysund. Ja. Och han har gjort det under många års tid. Och han bjöd in mig och min fru som är flamenco-dansare och lite andra musiker från jordens alla hörn ska göra som lite världsmusik-tema tillsammans med den där blåsorkestern. Ja. Och på vägen dit så lyckas de ha sönder faktiskt den här gitarren. Så att man ser här. Jag ska filma. Ser du här? Ser du hacket? Det är liksom ett hack. Ja, det har jag visst. Den gick rakt av. Panik. Så att liksom halsen, jag kunde liksom, det var lite som jag kände mig som vad heter han, Jimi Hendrix eller något, så jag kunde ta det. Och så bara tryckte jag fram halsen och tillbaka. Jag märkte det då när jag liksom kom till repet. Men vad fan, vad konstigt han känns. Det var alldeles mjuk. Och då såg jag att den hade spruckit. Så att jag försökte ju sätta dit dem, men det gick inte. De bara vägrade. Så då har Rickard Rolf, han har hjälpt mig i sådana lagar. Ja. För det hände ingenting, det var bara det där. Så jag hade tur, ingenting sprack, ingenting gick sönder förutom just det. Men då hade du skickat den på bandet då? Ja, för de tvingade mig att göra det. Och sen dess så är jag ju liksom helt skräckslagen varje gång. Nej, för det okej att resa med elgitarr är ju inte kul, men det är ju så här, det är ju två plankor liksom. Så det är ju, men en akustisk gitarr vill man ju helst inte, kanske. Nej. Och inte om det är inte så här, om det är liksom din nummer ett gitarr och en klinod också. Det är verkligen så att jag, oavsett om jag skulle ha den, vad heter det, tillräckligt försäkrad och få tillbaka pengar för den, men det är ju inte det. Jag vill ha den här. Exakt. Och det är ju det försäkringsbolag, inklusive de här, vad heter det, flygbolagen, de fattar ju inte det. Nej. De säger bara, ja men du får väl ha den ordentligt försäkrad. Ja, men vad försäkrar? Ja. Ni kan väl sluta slänga grejerna? Exakt. Så behöver vi inte ens ha försäkringar? Nej. Mm, skit fullständigt i vilket. Är det har blivit skitsvårt. Det faktiskt. Är jättekonstigt. Jag kan faktiskt inte förstå den utvecklingen. Och jag har tjatat om det med många människor, men jag säger det igen. Även om jag bara flyger kanske en handfull gånger på ett år när jag ska till gig. Jag undviker ju det i möjligaste mån och åker tåg vad jag kan. Så är ju jag är ju inte någon som de tjänar mycket pengar på. Men hur många musiker är vi inte som åker runt i Sverige? Absolut. Alltså vi måste ju vara tusentals som åker hela tiden varje dag. Jajamän. Och slå ihop alla de pengarna. Mm. Då förstår de precis. Liksom vilken... För det gör vi. Vi reser ju väldigt mycket i arbetet. Det är ju oundvikligt. Ja, exakt. Och ska man från... man är i Skåne och så ska man spela i Luleå. Ja, fan om man tar tåg liksom. Det är nog inte så man hinner ner kanske. Nej. Alltså det är ju bara liksom på något vis se sanningen i vitögat. Jag åker ju helst tåg, men ibland går det ju bara inte. För man hinner inte. Nej, det går inte. Men då har du har några som men inte är likvärdiga då. Men som är... Jag har faktiskt en som någon slags lilla syster eller vad man ska säga till den här som är byggd av en snubbe som heter Lorenzo Alvarez. Okej. Okay. Och han var elev till Arcanco. Jag förstår. I samma verkstad. Ja. Från ungefär samma tid. Ja. Så den brukar jag använda ibland när jag ska resa och vet att jag inte kan garantera att den liksom inte... Ja, kastas runt sådär. Så jag var i Filippinerna och spelade för några år sedan. Tillsammans med några, gjorde en liten mystisk turné där.
och samla ihop pengar till behövande människor där. Så det var liksom en gratis historia. Men vi gjorde en massa gig där. Och då hade jag med mig den gitarren istället. Eftersom jag inte visste hur det skulle liksom... Då hände ju ingenting, men det var ju skönt det. Mm. Men det var också en trygghet att jag visste att det liksom inte var min bästa. Vad har du för case då? Då hade jag nog någon som ett sånt där SKB. Fast den där andra som heter, som är lite... Carlton, eller? Ja, det kanske är det. Som inte är jättedyrt, men som ändå står emot... Alligator, ja. Kanske? Ja, kanske det. Är ju bra också. Alltså, jag vet inte. Mm. Jag kommer inte ihåg. Men det är någon, men som har gjort någon reklam med 100 man som står på ett sånt där case. Ja, okej. Okay. Liksom. Ja. Hoppar lite grann och visar sig att det håller. Ja. Jag var på väg att köpa något sånt där riktigt svindyp, men jag gjorde aldrig det i slutändan. Jag tänkte att jag inte... Ja, dels att jag inte hade råd, men sen också att jag tänkte att... Lite grann är det också så att då bjuder in ännu mer att slänga grejerna. När ja, man men lite så där. Faktiskt. Så att jag vet inte riktigt hur man ska resonera kring det där. Nej. Eller så ska man bara ha som så här hårdrock-typer som har sådana stora grejer på hjul. Man bara rullar saker fram och tillbaka liksom. Ja. Att det är det som är nästa steg liksom. För då kan du inte hålla på och slänga det. Utan då precis. Kan ingen lyfta. Nej. Ja. Och då blir det för tungt, så du kommer inte få skicka det heller. Nej, just och det. Då kommer det kosta sjukt eget flyg. Det är moment 22. Ja. Så pausar jag videon här. Då har vi, det finns ju en som jag nämnde tidigare, det är som, en stil som kallas för, jag brukar alltid säga att jag ska behöva frisera mina gitarrer, de ser att jag håller på att rassla här, så det blir som en extra slagverk. Ja, precis. I alla fall, ska vi se, tre ner. En, två, tre. Nästan. Ja. Strängarna är för gamla, med fina strängar, så det brukar kunna gå precis. Och så G-strängen, då är det en och en halv ner. En och en halv. Ja, ja. Det stämmer. Ja, visst. Ah. Titta på din vänsterhand nu också. Det är ganska mycket legato. Ja. Just när man gör de här tumgrejerna. Ja. Ja, just det. Jättefint. Ja. Och då... Det känns som att du har väldigt jämn volym mellan legato och anslaget också. Och det är det man liksom vill få fram. För att då kan man nämligen få... Du kan man göra de här grejerna som blir jävligt snabba. Men det är inte det där rock'n'roll... Nej, precis. Det där att man... Det är antingen legato eller anslag. Utan att det liksom, du kan inte urskilja vilket som är riktigt. Som Allan Holdsworth ja. Har ja, också precis den... Att det blir det där hade, den men gången, liksom, ja. vad är det som är vad? Liksom? Ja. Och så... Ja, det är skitsvårt. Jättebra, det går ju att använda till allt möjligt. Absolut. Har du någon bra övning för om man vill liksom... Om... Nu stämmer jag tillbaka. Ja. För att öva upp liksom den typen av... För det blir både pull-offs och hammer-ons liksom. Det där är ju liksom en figur som man kan flytta runt i någon skala. Så att ja, just det. Precis.
Då har du anslag, pull off och sen... typen av grej, att man liksom, men att man verkligen tänker aktivt att det är liksom just det. Vad det nu är när man gör, eller om det du gör liksom tvärtom, eller man missar strängar. Det där kan man liksom utforska själv, men om man väljer bara några toner i en skala så kan man liksom göra den typen av övningar. Jag har ju några såna här, när jag undervisar så har jag liksom, jag kan ju visa en sån, en liten övning bara. Ja, men jättegärna. En sån. Visa bara första långsamt. Ja, så. Då får man liksom med det där på något vis, hela den där grejen. Det blir också, det är ganska mycket mer oförlåtande om man spelar med ett, liksom, man tänker elgitarr och disto liksom. Så har man liksom en ett annat häng om kompression och liksom som man inte har på min avsängande gitarr. Fick ni gratis lektioner också. Ja. Precis. Grymt. Men vi kanske ska nöja oss så för idag. Ja. Stort tack. Vi har nu Danne har fått kunder här som fastnar ute, så vi avrunda utan Danne. Danne har ju en fråga som vi alltid frågar och jag tror att alla som har lyssnat och även jag vet svaret redan. Vad är den sista gitarrpryl som du gör av med? Det tror jag att alla som har lyssnat på det avsnittet redan visste. Allt annat kan undvara, men den... Nej, jag förstår det. Stort tack för att du ville komma och vara med. Det var en ära att få vara här. Det var jättetrevligt. Gott kaffe. Bra. Ha det bra. Vi ses nästa vecka. Hörs nästa vecka framförallt. Hej då.